Då är vi tillbaka. Mitt namn är André och jag står här med min kära, goa, vackra, underbara, lite så småmysiga Oskar. Jajamän. Du är ju head of fitting här på Custom Clubs. Mm. Hur känns det egentligen? Känns fantastiskt bra. Det gör det, va? Träffa alla trevliga kunder. Visst är det så? Jajamän. Hjälpa folk bli bättre golfare. Ja. Det är precis vad vi ska göra idag, eller hur? Brukar du hjälpa folk med att få bollen upp i bunken? Nej, bunker är ju svårt inomhus. Ja. Än så länge är vi ju bara inomhus tyvärr. Men det kanske kommer. Du har ju kanske ändå lite åsikter, tankar, lite idéer. Och det är det vi ska titta på här idag. Liksom förklara lite enklare för våra tittare här. Och, hur ska vi tänka när vi väljer wedgar för bunken? Ja. Jag skulle faktiskt vilja göra det ännu enklare. Ja. Någonstans. För att jag tänkte så här, vi behöver göra kanske ett avsnitt som tilltalar en sån bred massa golfare som det bara går. Mm. Som kan hjälpa alla där ute. Mm. Det är att, okej, vad är det största problemet? Faktiskt, när jag tittar och är ute och spelar med folk, vad är det största problemet som händer med medelgolfare, bra golfare, nybörjare, damer, herrar, juniorer, seniorer och allt däremellan? Mm. Det är att de fastnar här. Ja, De fastnar i sanden exakt. och de kanske inte ens kan ta sig därifrån. Nej. Det kom ju en regel att man kunde droppa sig ur bunken med 2 slags plikt. Ja, är den bra? Jag hade inte velat droppa där och riskera att hamna där igen. Nej. Kostar många slag. Så att vi vill egentligen idag hjälpa er där hemma att hitta, finns det ett sätt att hitta kanske så en bunkerklubba? Oftast har ju de andra, jag använder alltid min 58 eller 56 eller 60. Jag har den alltid i bunkern, alla lägen. Vilket är bra. För att någonstans så är vi väldigt många på en nivå där bunker är ett hinder. Ett hinder ska vi bara ta oss ifrån. Jag kan också tycka att många som har det här problemet, att vi kanske inte kommer ur bunkern, har också problemet att de vet inte vad de ska ha 60 grader till, för de kan inte hantera den, går bara högt. Så att man väljer att stanna på kanske en 52-56 eller 50-54 till exempel. Då kan man ju faktiskt prioritera den sista klubban bara för bunkern. Ja, men precis, och det är lite dit vi vill, komma idag. Hur ska vi hitta en klubba som faktiskt kanske bara gör jobbet att vi hamnar i bunker, vi tycker det är jobbigt, vi ska bara upp ur bunkern och ta oss vidare. Och vi har ju valt, vi står på Elise Farm idag, jättefin anläggning. Och vi har valt ett ganska svårt bunkerläge, men också ett bunkerläge som faktiskt existerar ute på våra banor i landet. Ja, men det är ju, vi har ju nästan åkt till Sälen här i väggen framför oss. Ja, men det är 2,5 meter upp kanske, och vi har 15-20 meter till flaggan. Det är inte ofta jag inte ser hål, men det gör jag inte idag. Nej. Så vi har valt ett ganska tufft läge. Men för att simulera, finns det någon form av klubba, och nu pratar vi kanske inte klubba specifikt, utan vi kanske ska prata om loft, lite bounce, slipningar och så vidare. Där man kanske, hur ska man tänka, vad bör man tänka på? Exakt. Kort och gott, det ska vi prata om idag. Häng med! Oskar, du har ju tagit med dig lite wedgar idag från våra fittingcenter i Göteborg. Jag med 4 stycken här. Ja. Och en 5:e lite bubblare som kommer med lite senare in i leken. En liten bubblare? Ja, visst. Jag gillar bubblor. Men här har vi fokuserat på Titleist och deras grinds. Det vi har gjort är, vi har 2 stycken vanliga inline wedgar och 2 stycken wedgeworks för att utveckla sulorna ännu mer här. Ja. Det vi börjar med, om vi börjar med lägst i bounce till exempel, så är det ju faktiskt den här 64W 4 i bounce. Ganska bred sula. Kan vi bara bryta lite där? Jag tänker så här, vi har pratat om det förut, vi ska göra det igen. Men jag tror fortfarande många som har förstått lite svårt att förstå vad är bounce. Kan du bara kort och gott redogöra på 20 sekunder vad menar vi när vi pratar om bounce? Vi kanske kommer prata om det idag. Ja, bounce är höjdskillnaden från bakre ändan, alltså trailing edge på klubban, till den främre som kallas för leading edge. Alltså loftet däremellan, lutningen däremellan. Så den här till exempel, 5814K från Titleist, den har alltså 14 grader ifrån trailing edge till leading edge. Och det är det vi pratar om när vi pratar om bounce då. Ja. Sen är det ju också så här att det finns ju olika slipningar på det här. Så att ibland kanske det är 14 i bounce, men det är inte 14 från trailing edge till leading edge, utan det kanske är högsta punkten är någonstans i mitten. Då har jag tagit med min sån fin wedge här idag som heter 5812D. Då har vi alltså
den bakre delen av sulan sitter nästan i mitten här. Sen är det avskalat bak. Lite bortplockat här på hälen och tån för att vi ska kunna lägga den på lite olika sätt och sådär. Den här kallas för dubbelslipning. Dubbelslipning. Slipning både lite fram och lite bak. Exakt, och jag då. 14K enkelslipad. Ganska till synes platt, om man säger så. Exakt. Sen har vi då den här som heter K-stjärna. K-Star! K-Star, och den benämner de tydligen en Star, även om den ser ut som en Asterix den också, om vi tänker på T250. Men, den här skulle jag nästan vilja påstå är trippelslipad. Här har vi en bakre slipning som exakt samma som på 12D. Vi har en platt mellangårdar, eller på att säga, men det här mittemellan här så står vi och slår på helt vanliga chippar, så har vi en platt bounce. Eller platt sula. Här fram har vi tagit bort ganska mycket i leading edgen. Vilket ger oss ganska mycket bounce när vi slår brant på klubban. Eller brant med klubban. Vi ger oss väldigt lite bounce när vi slår ganska flackt med klubban. Så den här har 6 graders bounce. Men om vi tittar på sulan så ser vi att den har lite olika bounce utöver sulans gång. Här. En multibounce. En multibounce. Skulle jag vilja kalla det då. Ja. Vad vill du börja med, André? Jag tänker du bestämmer åt mig. Jag ska ta på mig en liten vante. Så och jag tänker målet här idag, om man säger så, det är att vi ska göra det så enkelt som möjligt att bara ta oss upp. Upp 2 putt. Visst har vi en chans på parputt, allt är bra. Men i det här läget så att jag är väl någon form av scratch-ish handikappare. Jag hade varit nöjd med att komma upp hyfsat nära och ha en putt för par. Mest spelade wedgen då? Ja. Det är väl kanske M-grind, men 12D får du här. Det är 12D. Den som jag säljer ganska mycket av. SM10. Yes. Och hur tänker du när du slår bunkerslag? Jag är ju sån som jag vill ju alltid lofta upp. Okay. Oavsett vad, så att jag har en 64 grader så jag testar lite så här. Ja. Jag vill ändå lägga upp den. Ja. För det känns som att man ska göra det. Då gör vi det. Då gör vi det. Och jag är ingen sån här stjärnbunkerspelare faktiskt. Som kan slå liksom jättehögt och med spinn och så. Utan jag har ju oftast bara målet att ta mig upp. Den där var ju hög och fin. Ja, men ganska ändå. Men om vi tar då den här sulan som du har nu. För att vi ska kunna förstå vad den faktiskt gör för någonting för oss. Så skulle jag vilja ta din boll här. Vi tänker oss att vi har haft lite oflyt här. Bollen kommer in och lägger sig sådär. I det här fallet. Lite halv sitter väl den sitter ner lite grann. En centimeter ner. Skulle till och med kunna räcka att någon har krattat dåligt. Så ligger du sådär. Ja. Nu vill jag att du använder den här sulan på det sättet som den kanske är till för. Ja. I och med att den är rundad och avtagen på häl och tå så kan du faktiskt lägga ner den på hälen lite som en skopa och använda nästan socketen, om man säger så. Ja. Nästan hälen på den. Och bara gräva ordentligt. Kolla, inga problem att ta det ur där, eller hur? Nej. Och då ligger ändå den rätt rötet. Ja. Rätt rötet som han sa. Så att den här klubban, mycket bounce, lätt att ta sig igenom i bunkern men också lite allsidig. Vi kan jobba med den på olika sätt, vi kan slå olika typer av slag. Skulle du säga att du sa runda lite här och där, mycket bounce? Är mycket bounce att föredra om vi kollar på att vi ska ha en klubba som framförallt ska jobba i bunker? Beror på, skulle jag säga. Ja. Jag trivs inte med det, i och med att jag är ganska flack in i bollen när jag slår bunkerslag. Ja. Vilket gör att det studsar och jag toppar bollen rätt in i vallen där. Ja. Nu har jag inte gjort det ännu här för jag har inte slagit några slag, men det kommer säkert hända sen. Den klubban du har nu, jag skulle vilja att du tänker det här nu att du heter Claes-Göran. Och jag är inte kär i dig ännu, men jag vill att du tänker att du är 85 bast, inte så mycket muskler kvar i kroppen. Du ska försöka ta dig ur här nu utan fart och helst lite så här, så som vi ser många amatörer slå. Ja. Den här typen av bunkerslag. Och no offense till alla, men om jag tolkar det lite gubbigt. Ja, men lite gubbigt. Hoppas inte någon tar vid sig, och gör ni det så skicka in ett klago mot mig. Ja, men så här, hur skapar vi fart när vi inte skapar fart med kroppen? Jag ser det framför mig lite så här, men det man ser mycket på klubbgolfare så här, det är man hugger så. Och det här ser vi också bland nybörjare som inte riktigt har förstått att det är kasta sanden upp som vi ska få upp egentligen. Ja. Liksom. Men det här är också ett sätt att slå bunkerslag på. Så du vet att jag ska göra det nu? Ja, ett litet yxhugg. Ja, den kom ju upp, men det var ju ingen riktig fart i den, eller hur? Det var netton öppet. Men du, Claes-Göran. Ja. Är du verkligen så stark? Lite mindre fart kan du. Tänk dig nu kanske inte så lofta upp så mycket heller. Nej, tänk dig lite att du bara ska släppa klubban nästan.
Så kommer det se ut då. Ja. Där vill vi inte hamna, för Nej, då det där står vi här igen. jobbigt. Bra, då har vi förstått principen där. Så den här sulan som har 12 i bounce, om vi nu byter och gör samma sak. Ja, vi gör så här, förlåt. 6 i bounce, varsågod. 6 i bounce pratar vi nu. Och vi har alltså då en 58 Yes. K-star. Yes. Ska jag fortfarande vara Klas-Göran? Ja, men du kan få vara det en gång till. Ja. Vad förväntar du dig ska hända? Ja, För jag har ingen aning. Där kanske. Oj, Skillnad, eller hur? Kolla vilket djupt hål du skapar också. då skäms jag nästan. Nu vill jag att du slår ett slag, om vi tänker oss att du svingar ganska flackt och försöker slå den högt med mycket fart. Ja. Det vill jag att du ska slå med den här. Det var inga konstigheter, eller hur? Nej, men den kändes okej. Så den här nu då, som är slipad i bakänden och lite i bounce, tillåter ju den här kanske lite duktigare bunkerspelaren att få ordentlig höjd i sina bunkerslag. Ja. Och där kan vi då titta på, okej, är vi i den nivån av golfare att vi kan styra höjden på våra bunkerslag och längden i bunkerslagen, när det inte längre handlar om att ta dig ur. Ja. Kanske detta är mer någonting att spela. Jag skulle ju någonstans säga att jag är inte riktigt där om man kollar på bunker. Nej. För även om jag försöker slå den. Jag har ju sett dig slå bunkerslag med den här typen av slagen. Och där är det ju verkligen pop. Ja, men Så. jag kan slå den högt ibland. Vilket jag tycker är fräckt. Men sådana slag känner inte jag att jag kan slå. Nu ska vi göra det enkelt. Ja. 58-14 Varför säger du att det ska bli enkelt? Den här har mycket bounce och när vi slår ner i bunken, det som får oss att ta oss ur bunken, det är ju farten igenom sanden och låta sanden göra jobbet ur bunken så här. Om vi har mycket bounce så kommer vi gräva ner, ta sand, men vi kommer inte heller toucha på det undre laget. Vi kommer komma ner till det hårda, men inte den här varianten när vi gräver liksom, det är ju liksom, tog en oljeledning där liksom. Det är ju inget bra. Hittar vi olja på lite fan? Jajamän. Bara en sån grej. Vi har sagt upp oss nu. Ja. Nej då. Så den här vill jag att vi slår ett helt vanligt bunkerslag med square face, bara helt vanligt så som du brukar göra. Square, det är jättesvårt. Men okej. Magiskt. Och den här kommer ju skapa ungefär en höjd och en höjd bara när du slår den så. Men lite aha-upplevelse på att slå den med square face och det var så enkelt. Japp. Och det här är ju för att det ska vara enkelt. Vi ska inte behöva konstra till det utan vi har loftet till våran hjälp. Får jag testa igen? Ja, för fast. Sjukt enkelt. Bra. Nu vill jag att du gör exakt samma sak. Och så ordentligt öppnar upp den. Försöker slå den högt, flackt med svingen, högt i bollfläkt. Lofta upp ordentligt. Där ja, nu snackar vi. Den är svår att få att gå kort, eller hur? Den går framåt med när du får bollträff. Precis. Jag kommer inte under riktigt. Exakt. Så att vi kan ta en där du är Klas-Göran igen här också. Är du kär i mig ännu, Klas-Göran? Jag tror ju att Klas-Göran kommer älska våran bubblare här sen. Ja, du tror det. Så nu har jag så 58K. Nej, jo K. Och Klas-Göran kan ju heta Nils och vara 21 år gammal också. Det är ingen konstigt. Kolla. Så där, den där är ju bra. Ja. Då byter vi här nu då. För André då, som du är ganska duktig golfare. Det måste vi ändå ge dig. Allt är relativt. Den ska du få av mig. Ja. Jag vill att, så som du slog 58 nu med square face och du sa det här var en aha-upplevelse för mig. Ja. Jag vill att du gör samma sak här. Den här har ju 4 i bounce och är 64 grader. Ja. Vad gör loftet och vad gör bounce liksom? Det ska ju du veta. Ja, det är det vi tänker att vi ska testa här nu. Du tänker så. Square face. Square face, helt vanlig bunkerslag. Varsågod. Shit, det känns som leading edge verkligen hugger. Ja, det får vi se om den mer gör. här. Där kommer ju din höjd, Ja. eller hur? Så om vi slår den med square face och vill göra det enkelt för oss, så kanske vi ska jobba med loftet snarare än att vi ska försöka ändra teknik för att göra det enkelt för oss. Om du loftar upp den här ordentligt då, och slår det så här sista slaget som vi slog som stack iväg lite grann för dig. Ordentligt med höjd, eller hur? Ja. Och det där slaget skapar ju höjd för att du kommer under bollen med så pass mycket bounce, eller med så pass lite bounce, eller hur?
Så att 64 med 4 i bounce kanske är till för någon som vill skapa ordentligt med höjd men ändå har rätt bra kontroll på att kontrollera lägsta punkten och fart i svingen, eller hur? Ska vi ta bubblan? Är det dags? Jag tycker det. Ja. Jag är snuskigt nyfiken på den. Och jag kommer faktiskt vara så fräck. Vi kommer byta leverantör här lite grann. Ja, För precis. än Vi så jobbar med länge- Titleist, 4 olika varianter. Ja, och än så länge gör inte någon annan leverantör den här klubban. Nej. Det finns liknande. Men det här är en 64-gradig wedge. Som jag precis hade. Japp. Men istället för 4 i bounce har den 14. Ja. Så den här är inte till för att lofta upp. Nej. Den har mycket bounce. Det är Pings nya Bank-R. Bank-R! Bank-R. Står Bank-R här. Ja. Så den vill jag att du illustrerar när vi är branta på bollen, bara ner i sanden och slår den med square face. Gör det enkelt för oss nu. Bra. Det är Ping Eye-feeling över den Ja, här. det är det. Då vill jag att vi tar en till. Varsågod. Klas-Göran nu då. Klas-Göran. Med lite mindre fart. Ganska lite fart och bara hugg. Nej. Det här var inget bra. Jag träffade typ en zombie innan Ja, bollen. det gjorde du. Jävlar. Superenkelt. Då vill Det jag där var ju att typ ett bra slag. Alltså, så här, den kom ut bra. den tar vi också. Lite pluggad. Så som den ligger där. Jajamän. Ner i sanden. Låt sanden göra jobbet. Kolla! Till och med ett skitläge tar sig Klas-Göran upp nu. Ja. Precis det som du sa när man loftar upp den. Jämfört med 4 i bounce och 14 i bounce. Det är så att den ena går så och den andra går rakt fram. Det känns som att du nästan korrigerar det loftet i bouncen där någonstans också. Om vi tänker oss att Klas-Göran kanske hade kunnat stå. Jag får byta plats med den. Ja, självklart. Det här ser vi väldigt vanligt ute på klubben. Eller hur? Absolut. Och så ska vi gräva upp den. Så... Eller hur? Nu sa jag att jag skulle sitta i den och det gjorde jag också. Ja. Men det där är ju Jättevanligt. väldigt vanligt Eller hur? Och då behöver vi fenomen. mycket bounce. Kolla! Ja. 3 putt. Men det vi vill ha sagt här, du kan få ta den till mig. Ja. Det vi får sagt här med wedgar, det är alltså att vi ska välja en wedge som vi har nytta av så mycket som möjligt. Jag har inte skitmycket nytta av en bunkerklubba. Nej. Men någon som har problem i bunken, ta min mor till exempel som har kämpat med bunkerslag sedan hon började spela golf. Ja. Hon använder inte 60 grader för det är ingenting hon kan använda runt green. Nej. För vi kan inte kontrollera lägsta loftet, eller lägsta punkten och dynamiska loftet på det sättet. Hon hade ju stormtrivts med den här. Ja. Men lite bättre spelare kanske vill använda bounce på ett annat sätt. Väldigt, väldigt viktigt att veta liksom, vad har vi för ändamål. Bara så här, kom överens med dig själv. Hur bra är jag egentligen? Vad behöver jag hjälp med? Vad är mina svagheter snarare än vad är mina styrkor? Ja. Jag skulle vilja säga, alltså, nu när vi har testat lite olika. Vi har ju stått lite innan också såklart och testat så att vi validerar det som vi tänker och tycker. Ja. Men jag skulle vilja göra det så här. Den här klubban, Ping Bunker, den är sjukt bra. Ja, absolut. Den är inte den snyggaste klubban. Det spelar Den ser ingen lite spännande ut. På med så här Ping Eye feeling. Den är jävligt cool tycker jag. Men om du är en sån spelare som någonstans, shit bunker är tufft. Jag vill bara ta mig upp. Skaffa en Ping Bunker. Ja. På riktigt. Om du är som nästa spelare då. Okej, jag har ingen vidare bunkerteknik. Jag gillar inte att slå höga lobbar. Eller jag ska slå exakt. som i spin. Jag brukar oftast kunna ta mig upp på bunkern hyfsat bra. Kanske att du ska kolla på någonting som 58K. Ja. Eh, Square face, mycket bounce. Precis, gör det enkelt i bunkern. Där detta kanske blir lite väl för mycket. Är du nästa steg upp? Att okej, jag känner mig ganska bekväm med bunkern. Ibland vill jag kunna slå lite högre, lite mjukare. Slå lite längre. Kanske få lite mer spin och bite ibland. Ja, men då kanske det är dags att börja labba då med lite dubbelslipningar. Vi pratar K-star, vi pratar M, vi har D-grind och så vidare. Pratar du dessutom loft? Många sätter ju 56 som högst loftade klubbar och använder den i bunkern. Ja. Vad hände när vi hade mycket bounce på 58? Det blir nästan tvärtom. Den kom ut hett, eller hur? Precis. Den kom ut lågt. Så att
Har vi inte plats, eller så här, använder vi en 56 som högst loftade wedge, köp en 60-grader med mycket bounce, använd en square i bunken. Du kommer vara ur bunken varenda gång. Och när Oskar säger square i bunken, tänker bara för att göra det enkelt. Det innebär att vi ska inte hålla på och ställa oss så här. Vi ska inte hålla på och tänka att vi ska floppa hit och dit, utan tänk dig att du ska duffa en helt vanlig fullslag. ställ upp dig helt vanligt och bara slå. Exakt. En klubba med mycket bounce, mycket sula kommer hjälpa dig att studsa ordentligt i sanden. Bollen kommer ploppa upp på grinen. Ja, kanske inte en decimeter från hål varje gång. Nej. Men definitivt hjälpa dig upp i bunken. Och det är någonstans där vi vill landa idag. Så är det något mer du vill tillägga? Nej, jag får träna lite bunker så med den. Ja, men på riktigt, det här är jag tror det här kommer gynna väldigt många spelare. Ja. Och så dessutom kan man köpa dem med grafitskaft. Ja, alltså full custom är det på dem. Ja, en sån sak. Loft skapa lite mer fart. Inte loft kanske vi ja, det Nej, kan loft man väl är så, 64, men det ska det vara. Du har ju Pings color code, du har grafitskaft, vi kan bygga dem med exotiska skaft om det är så. Sen har du ju faktiskt Pings wedge-grepp. Det greppet då som är faktiskt lite längre. Så att om du vill, och det finns som markeringar 1, 2, 3. Vill du greppa ner lite just när du har wedge och närspel, så kan du göra det och ändå ha grepp. Det är Ping också perfekt ganska ensam om det. klubba över bunken också. Ja. Sådär. Nej men kort och gott. Se över era wedgar. Ja. Vi tackar för idag helt enkelt. Det gör vi. Från sanden och vidare. Ha det gött, hej! Nej.